Vad hellre, vi kan väl sitta där ute istället? Nej, men gräset är så stickig. Denna lilla mamma, det jag skulle äta! Sorry, mamma! Usch, jag typ såhär ryser av det ljudet. Jag inte hör det här. Jo! Hej allsammans och välkommen till en ny video. Jag är Meja. Jag är Moa. Och vi är Meja Moa! Cringe! Idag kommer vi, som ni kanske har märkt, ska vi göra en mukbang. Hur kan man märka det? Men alltså, vi håller ju på med massa frukt. Men det klipper vi väl på. Okej, men vi ska göra mukbang i alla fall. Så vi har så här lite frukt här, ni ser andra med jag. Ananas, vattenmelon och jordgubbar. Så, och sen så, alltså en mukbang Q&A. Ja, så att vi har frågor på min mobil. Okej, vi kör igång. Jag läser första frågan. Varför har ni inte uppdaterat så mycket? Vi har inte haft tid, för det var i skolan ju. Fast nu är det sommarlov. Och väldigt mycket nationella prov och sånt har vi haft nu. Sen, nu är det sommarlov så vi kommer börja uppdatera mycket mer. Och sen när det är skola, då uppdaterar vi mer på våra egna kanaler. Så att om ni fortfarande vill se på videos så kan ni gå in på våra kanaler. Vi tänker om här. Nej, här. Ja, där. Jag visste det. Jag säger det. Okej, du kallas nästa. Ja. Oj, vänta. Hur gamla är ni? Du är 10. I'm 10 years old. Hon är någon månad äldre än mig, men ja. Brukar ni fira saker till varandra, typ så här, med varandra, typ såhär jul och sånt? Eller, nej. Vi kanske ska börja fundera på det. Vi tänkte vi har midsommar ihop, men det blev väl så. Nej, jag var i Spanien. Så jag fick fira midsommar i Spanien. Okej, nästa fråga. Okej, favoritfärg? Roséguld och gul och grön, typ. Samma här. Men då har du rosé-guld, gul, grön, mintgrön och rosa. Ja. Samma här med mig. Okej. Gillar ni sushi i så fall, vem av er? Nej, jag gillar inte sushi. Jag gillar det. Men alltså, förr gillade jag inte det så mycket, men nu har det blivit så här craving. Eller alltså, jag typ så här, jag tycker inte det är äckligt, fast jag tycker inte det är gott heller. Alltså, men fattar. Hon fast kan äta det. Men det är inte liksom så här bara, ja, vi ska äta sushi idag, alltså. Yay, happy! Alltså, det finns på bordet, och det är bara det enda man kan äta, typ. Tar jag lite. Soja, det måste vara på sushi. Annars, ja, annars är det blöd. Nästa fråga, vilka sporter går ni på? Handboll, gymnastik. Ja. Gymnastik. Ridning. Nej, jag går inte ridning. Nej, jag rider bara. Och jag spelar tvärflykt också, fast det är ingen sport. Det är så att man tränar så här, gör sit-up medan man spelar. Ja, det är samma sak, jag typ så här. Jag ritar, nu ska jag typ sämst på rita. Vi har gått på dans båda två. Men vad gick som du? Jag gick på samma som du. Fast vi gick i olika grupper, du vet så här, det fanns ju sån här. Jag tror att du, så här, jag måste berätta en jättelorlig historia. Jag och jag gick på samma gympa när vi var jättesmå. Och vi hade lite på olika skolor. Vi var på Mejas och min skola, på vår skola, våra skolor. Och då Meja, här duschar vi. Och hon bara, vad duschar ni? Och så när det var så här äkta skolan, vad duschar ni? Så visar jag dig. Vi bara, oj vilka fina duschar. Men kolla, det var så här, för att då gick vi i typ dag på dag. Nej, på skolan. F-an. Då gick vi i vår. Ja. Ja. Det. Ja, men då gick vi i alla fall på min skola. Först, alltså vi hade så här gymnastik och sen så någon dag hade vi dans. Alltså det var jättetråkigt, så här gymnastikdans typ fristående. Ja, det var jättejobbigt. Ja, typ fristående var det.
Fast man gjorde typ inga gymnastiktricks, utan det var bara en dans, fast de tyckte väl att det var ett fristående. Mm. Och gymnastiken, det var i min gympasal på min skola. Och dansen var hennes gympasal på hennes skola. Ja. Mm. Så först började jag med, jag bara, så här ska jag visa på vi duschar. Jag bara, ja visst. Alltså jag, oh jag bara, okej, okay, jag bara höll med liksom. Mm. Så bara visade hon, jag bara, wow. Okej, okay, men nästa fråga. Okej. Okay. Hur många... Vad är det pinsammaste? Okej, vi läste olika frågor. Okej, okay. Och vad är det pinsammaste som hänt dig? När... Okej, okay, jag var ihop med en kille då. Ja. Så skulle jag skicka till han så här, bara saknar dig. Då har jag skickat min förebild som jag inte ens träffat. Och jag bara, åh. Och sen skulle jag skicka till min pojkvän istället. Men då råkade jag skicka till en annan kille som inte är min pojkvän. Han är kortare än mig, så han hade aldrig kunnat vara min pojkvän. Jag är inte ihop med folk som är kortare än mig, okej? Okay? Ja, och sen han bara, sen skulle jag skicka till min pojkvän igen. Eller nej, då skulle jag skicka till han. Jag hade skickat till så här bara, oj, skicka fel. Då hade han hunnit svara, saknar dig också snygg. Jag bara, what? Så skulle jag skicka till och så här bara, oj, skicka fel. Men då råkade jag skicka det till min pojkvän. Alltså! Så det blev jättefel. Ja. Ja. Okej, det finns det som hände mig. Vi var på sådana här märken, typ. Och jag tror faktiskt att det har hänt typ alla. Och kommer typ hända alla. Vi fattar. Då var vi på marknad. Och det var en julmarknad. Så man kunde göra massa grejer. Och man kunde liksom rida. Och då stod vi i kö på den här rikön. Och kön stod lite så här huller och buller. Liksom det var liksom ingen sån här rakt. Den stod typ så. Så här. Som. Tänk att här. Och sen går det utåt så. Okej, det där. Oj, jag gjorde skitbra där. Men så stod vi. Vi några personer. Alltså vi inte kände. Vi liksom, mamma gick bort och tänkte hämta en grej. Och sen så trodde hon kom tillbaka. Så jag bara, mamma! Detta har du berättat för mig. Och då sa en kille så här. Då kollar pappan, inte min pappa. En helt okänd person på mig och bara. Okej. Och det var en kille då också. Mm. Alltså man bara. Och jag bara sprang därifrån. Alltså vad ska man göra? Och sen kom mamma och jag bara. Och så började mamma och de prata. Hade smakat, den var jätteäcklig. Det var, hade något sånt här hårt i mig. Jag har inte gjort det. Jo. Hallå, vi får hämta mer frukt nu. Okej, vi kommer tillbaka när vi hämtar mer frukt. Alltså mitt hår är kaos. We back! Ja, vi delar dem samma. En hel. Ja, men det gjorde vi ju. Det ser jag inte, gud. Ja, det var det pinsammaste. Okej, läs. Du. Har du några syskon? I så fall hur många? Och vi har två. Killar eller tjejer? Vi har två. Och vi har både en syster och en lillebror. Nej, en bror. Kolla. Det var sin syster och var sin bror. Ja. Och hennes själva. Ja. Jag tror nästa år och jag har lillebror. Men... Och det är du. Alltså det är ändå rätt coolt. Ändå. Mm. Jag tycker att det är coolt att man bara, så här kan ta jordgubben och bara. Mm. Reklam bara. Jordgubbar från ICA. Vad är det bästa och sämsta med varandra? Meja, hon kan vara lite så här kaxig ibland, jag ska. Nej, okay, alltså, jag kan vara bitchig. Ja, hon kan vara lite bitchig ibland, men hon är bra ändå. Mm. Men jag gillar den hon, för den hon är liksom, ja, men, även om hon kan vara lite bitchig. Vad är det bästa med mig? Ja? Vad är det bästa? Typ, alltså, jag kan inte typ förklara det. Det är sällan hon är bitchig. Det är det som är det bästa. Jag är typ aldrig bitchig, mamma. Mm. Alltså.
Men alltså, jag kan inte kalla dig bitchy. Men ibland så kan du snacka lite mycket om killar. Lite för mycket om killar i din klass. Så jag bara, oj, jag pussar Alex igår. Nej, men alltså att du skickar så här. Ni pratar om killar, att du pratar om killar. Ja, men alltså hela min klass, vi snackar om så här killar och tjejer. Alltså hela vår klass, vi är väldigt öppna för varandra. Så därför kan det bli så att vi snackar väldigt mycket som vi ska då. Ja, nu behöver vi komma in på det, okej? Okay? Okej, okay, vad är jobbigare med mig? Det är dåligaste med dig, det är väl typ... annan person ibland. Jag vet vad det sämsta är med dig. Alltså fis och hela tiden. Det är det sämsta med henne. Du hörde väl sådär, mamma? Nej. Det var bra. Okej, och det bästa? Jag kan se. Jag ska se. Vänta, nu ser jag ju vad taskigt. Det bästa är... det bästa är att du... Vänta. Det bästa är att... Jo, det bästa är att man så här kan säga så här... skämt till dig utan att ta illa upp som nu. Jag bara, det bästa med dig är att du är ful. Alltså det var ju ett skämt. Jaja. Och sen kan jag liksom säga sådana skämt till henne utan att hon tar illa upp. Nej, men alltså det är bara liksom ett skämt. Skämt. Alla fattar det. Nej, inte mina vanliga kompisar. Nej, de fattar inte. Nej. Alltså även om vi säger jättetaskiga saker om varandra, då kan vi skratta. Vi kan skratta för att vi säger taskiga saker om varandra. Alltså det är liksom det. Alltså jag tycker det är okej att folk säger så här, ja men gud vilka fulla kläder du har. Och ibland efter typ 2 sekunder säger de bara, men jag ska bara. Ja, så bara, så gammal! Nej, men det är bra. Det som är bra av dig är inget. Ska jag. Nej men, det är typ så här att man kan berätta allt för dig utan att du typ säger det till någon. Okej. Men det var allt för den videon. Om ni tyckte om den får ni jättegärna gilla, kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hej då! Okej, vad ska vi ha för video nu? Bada med oss. Eller? Redan. Vad ska vi göra för något? Oj, jag råkar... jag glömde